En riktig god morgon och välkomna bort till oss från Norwegian och flygningen som ska ta oss till Bergen. Flygtiden idag, den är beräknad till 45 minuter. Jag jobbade som reseledare och trivdes väldigt gott att jobba med människor och ville fortsätta med det. Och det blev lite naturligt när jag fick chansen att jobba som flygvärdinna. Då blev det ett sommarjobb och det blev sedan en fast anställning. Ja, då har vi kommit fram till crewrummet, så nu ska vi komma in och börja dagen. Det första vi gör, vi har väldigt fin sortiment här av crewmat. Vi får ta med oss mat när vi ska ut och flyga. Vi har olika sorts varmmaten, kyckling, fisk, biff. Som du ser så är det väldigt många olika bord i olika destinationer. Vi ska idag flyga till Malaga. Så då går vi bort här så ska vi skriva på skylten vid bordet att vi ska till Malaga. Det är tre bokstavskoden för Malaga. Och så sätter jag mig här nere och väntar på att mina kollegor ska komma. Och då startar vi när alla fyra har kommit, alla fyra i besättningen, i crewet. Då startar vi vår briefing. Briefing, då går vi igenom dagen. Vi begynner med att se så att alla har med sig sina dokument och pass och licens. Det är den fina arbetsmiljön vi har. Vi har fantastiska arbetsmiljöer. Du jobbar med otroligt fina kollegor som blir som din familj ombord. Fantastiska passagerare. Det är, man blir glad av jobben. Du är där för att hjälpa till. Det är inspirerande. Ingen dag är den andra lik. Och det är inget jobb, det är en livsstil. Ja, det jag tycker är mest utfordrande, det är att det kan komma situationer att vara helt brått på. Till tider så kan det vara utfordrande, men vi är ju gott tränade och vi vet vad vi ska göra, men det kan vara utfordrande.